Vet att jag vad ska bli ledsen på mig. Nej, jag vill inte heller att jag vad ska bli ledsen på dig. Så, vad vill du göra med den här leksaken? Kevin, jag är så stolt över dig. Du har gjort mig väldigt glad. Och vet du vem mer som är glad? Ja, va? Precis. Och jag älskar dig jättemycket för att du vill